Ja, Fredrik. Nu har du tre sågarbackar. Jag ser dem inte i bilden. Du får lyfta upp dem och presentera dem en efter en. Ja, vedhuggarsågarna nummer ett. Jajamän. Här har vi, jag vet knappt om vi får visa den här, men det är en ny version av MSA 220. Som heter MSA 220. C. Ja. Det är förseriesåg. Jag tror det att det är det. Och det är en ny kedja. Ni ser det Light 04 på här. Och den får vi ta separat, den tror jag. Den får vi ta separat. Och nytt annars är ju att du har, ja, de har ju skickat med AP 500. Ja. Och det har vi har ju faktiskt kört. Ja, det är bara länge. Det var riktigt länge. Vad ska vi säga? Med lätthet två tankar ur 201. Ja, jag skulle tro. Ja. Och sen så har ju 220 fått den här. Ja. De har ju knappen kvar här, så det är ju en sån dödmans typ att man måste trycka in den först, sen den. Men när den övre delen är nertryckt, då behöver du inte hålla knappen, då kan du gasa. Ja, då kan du släppa knappen. Ja. Men det blir ju inte riktigt samma, för du får ju inte tomgången. Nej. Så måste du göra någonting med högerhanden så du släpper, då måste du dit igen. Precis. Men det är ju en sån standardiseringsgrej, tror jag. Ja. Annars har den funkat väldigt bra. Den är det ju med batterisågen, och det kan man aldrig varna för många gånger, att den är ju apterad direkt liksom. Egentligen ska den vara så. Om man ska greja med den ska batteriet ur. Ja, absolut. Men nu ska vi väga då. Nu ska vi väga, då måste det vara med. Vad säger du, FFS färdig på skogen, vad är du brukar säga? Ja. Redo för skogen, redo. RFS. RFS, då är det. Ja. Här har vi en liten fällkniv. Ja, Eko 2511. Ja. Hela numret behöver vi inte ta, för då alfabetet räcker inte. Då bryter vi tungan. Ja. Men den här var ju riktigt häftig. Ja. Jag ska testa den här nu. Ja. Du har kört med den. Ja, jag testar den. Vi kan komma tillbaka till den, men den är lite rolig. Den är ju en 25 kubiksåg, antar jag att det är då. Ja, det den är avsevärt mindre än nästa såg som vi har som referens lite grann här då. Det stod inte här, men det kommer vi att ta reda på naturligtvis, vad det är för storlek på den. Men en liten trevlig sak. Väldigt liten. Och sen så har vi en klassiker. Ja. Vi säger så, eller? Ja, den kan vi säga att vi har en liten referens nästan, va? Ja. MS 201 från STIHL. Den behöver ingen närmare presentation, va? Nej, den har ju blivit väldigt vanlig bland skogsägare. Ja. Gillar ju den här storleken på såg och. Men vi skulle väga, det skulle vi göra, va? Ja, det gör vi. Ja, vi kan väga in den först då. Ja, vi gör det. Och det är RFS alltså. Tankad med olja och bensin och med rubbet. Kedja och svärd på. Vad har du där? Ja, det är ju 5 prick det. 5 prick. Ska du vara med och kolla? Nej, jag ser det härifrån. 5 prick. Mm. Då kedjar vi emellan med ekon här då. Mm. Och det känns ju att det här är inte 5. Nej. Oj. 3,5 då. 1,5 kilo lättare. Ja. Ja. Det ganska... ja, men det är påtagligt när man bär den. Det är... Ja, där är det. Det såg med raka armar. Och så har vi batterier då. Den blir ju lite tyngre då med batteriet naturligtvis. Ja. Det känner man direkt. Och det blir 5,8. 5,8, okej. Yes. Att 5 och 5,8 på stilsågarna och 3,5 på ekosågen då. Ja. Ska vi väga in hund? Jag vet inte. Det kommer en gårdshund här, hon hittar ett ben ifall ni undrar vad det är som knastrar.
Ja. Vad bra drag igen nu. Har vi ett utlåtande? Ja, det gör det helt bra. Ja, man kommer upp den här grå leken så är det väldigt stor skillnad på den här och den lilla. Ja, jag har märkt också. I kvistningen på den klena så går den jättebra, men här är ju jättestor skillnad. Ja. Det här är ju en trevlig såg helt klart. Ja, men sen får vi säga den är ju sprojlans ny. Har inte gått en timme än. Nej. Så egentligen ska den väl köra sin också. Ja, den går jättebra. Kör den. Inga bekymmer. Oj! Vilken motion han har du. Ja. Och det här är ju vita guldet nu då. Ja, vad är det? Du får sätta vaktdörren på fältet där på bilen. Ja. Det är fina grejer. Fina grejer. Ja, nu ger vi oss va, för dagen. Ja. Då har vi kört i lite lätta pass i 2 dagar med 3 olika sågar här i ganska lätt fin björkhuggning. Ja, absolut. Och, det är så den skäms. Ja. Så enkelt var det. Ja, det var väldigt lätt. Vi har huggt, ja, det blir lätt, det blir fort volymet i det här. Ja då. Gör det. Vi tittar lite på sågarna som vi har använt. Ja. Vi har 2 stilsågar och så har vi en Eko. Och så har vi ett sågverk i bakgrunden som kör. Ja, det får vi leva med. Med en Woodmeister. Vi skulle ha haft en ny huskorna också. Det skulle vi ha haft, men vi fick inte ut. Huskorna vill inte släppa förseriemaskiner, utan de vill ha, när de lånar ut något för test och demo, så vill de ha det direkt ifrån produktionen. Och det finns olika inställningar till det hos olika tillverkare, kan man konstatera. Men, ja, och tillbaka i tiden. Vi har ju lånat demosågar, prototyper förut. Ja, har vi gjort. Och det är skillnad, för där har vi ju den här då. Ja. Batterisågen, den är ju en, den är inte en seriesåg, för den har en sån här gul label på så här. Ja. Så den är ju sprojlans ny. Ja. Och om du ska gå igenom skillnaden, den har ju samma modellbeteckning som den gamla i princip va? Ja, MSA 220C heter den här. Ja. Vad är skillnaden? Ja, skillnaden är att de gärna levererar med AP500S nu då. Det är nya värstingbatteriet som är motsvarande Husqvarnas BLI 300 då. Och sen så är det ju att det är gaspådragsknappen är ju ny, den är ju riktig nu. Sen så är det ju så att det är en batterisåg, så då är man tvungen att ha kvar knappen här. Mm. Så det är knappen först och sen... Det är övre handtaget. Men när den håller inne högre handtaget, eller övre handtaget, då kan man gasen. Om man bara håller den nedtryckt, då kan den släppa knappen. Det är lite vana att man får släppa upp det för långt, tror jag. Det är det. Men jämfört med hur det var tidigare, ja, det är så är det en stor skillnad. Ja, det är det. Speciellt när man fäller och vänder sågen eller vrider sågen, och då fick man vrida handen för att komma åt den. Ja. Men sen är det en annan kedja på den här. När vi kört det, jag brukar fläka kedja, men den är 1,1 mm kedja, för jag slarvpistar lite sådär då. Men jag har inte lyckats med det på den här. Nej, den har gått väldigt bra också. Det är ju Light 04 och det är också helt nytt. Jag tror det är någonting som kommer eventuellt nu lanseras före jul. Ja. Som heter, ja, nu kommer jag inte ihåg exakt vad den heter. Pro, men, kanske. Ja. Men den är ju... Det var ju en positiv nyhet. Det är första 1,1 som inte har vrängt. Ja, för det har hänt varje gång. Vi har testgjort det. Med batterisågar speciellt har ju ofta 1,1-kedjor. Ja, och jag tror att det är att den är djupare va? Ja, den har ju djupare kan man göra så här för drivlänkar och ett djupare spår. Ja. Men här är ju en sån här enkel. Spännare. Så här syns det väl förhoppningsvis att de här länkarna går djupare nu då? Ja, kanske. Ja. Och nej, det har funkat. Ja, det, om det är tillfälligheter inte, men vi har inte fläkt av den och det har jag lyckats med nästan varje gång. Ja, jag har lyckats stångrock med det. Ja. Så det är ingen snack. Nej. Så det är en förbättring. Ja. Så det kommer nog att bli en populär gallringssåg. Den det är ju inte lika kraftig som MSA 300 då, men naturligtvis. Och batteriet håller rätt länge. Jag kör ju slut på en tank med den och då hade du bara kört en pinne på batteriet. Ja, vi sa igår, sa vi va, att med det här nya AP500
så är det ungefär det ett sånt här är två tankar. Det är nog två tankar på 201. Ja, två tankar ungefär på den. Ja. Och det är bra. Det är inte illa. Nej. Just. Beror lite på hur man kör och vad man kör för skog. Men i sån här huggning är det definitivt. Det här är ju rätt lätt kört då. Ja. Det är 337 wattimmar och det känns på ryggen. Mm. Det svettas. Mm. Den blir... Men, och den där är ju ett halv kilo tyngre än 201 då. Ja, precis. 5 kilo där och 5,5 kilo där. Ja, sen har vi en fjäder. Den har vi den här lilla fällkniven där som man kan lyfta lite så här fulltankad. Ja. 3,5 kilo. Och den är ju, den är väldigt rolig. Den är ju, man märker ju att det är en liten såg när man ska fälla något som är lite grövre. Oh. Det tar lite tid att hoppa lite och den är lite, lite lös i hullet. Alltså fjädring och ja, upphängning och så. Jag tror den håller garanterat, man är lite fladdrig. Ja, lite så gidrigare. Men man, att kvista med går alldeles utmärkt och att kapa liksom inga problem små. Men man märker när man fäller att ja, det är stor skillnad. Men det, jag tror att den är bara på 25 kubik den här då. Ja, det, då en fas på stor skillnad faktiskt. Ja. Om du jämför de här två. Ja, jag tror fäller björk här för en stor skillnad. Ja, det är det. Sen så var det nog... Jag vet inte om vi firar lite fel kanske, men han var ju, han hoppade väldigt kedjan. Ja. Jag tror att vi har varit och... Vi kanske har varit lite, lite högknäbbade. Oh. Men jag tycker att kvister med funkar alldeles bra. Sen en annan sak som jag märkte, tanken räcker ju länge. Det är ju inte många droppar i den här tanken, men den räckte ju längre än 201. Ja, det gjorde den. Och motsvarande körningar och det är inte så den är snål. Den är jättesnål. Ja, så att, och den här går bra från början. Men den är ju, jag vet inte om den är demokörd förut eller inte, men det är bra snurr på den. Men en liten sågare. Kanske inte om vi kommer upp i björken här storleken, då blir det jobbigt, men för klen huggning så funkar ju en sån här. Ja. Vi pratar på det, vi gör en annan video. Röjning. Ja, vi gör en annan video om vedhuggning, om eftersatt röjning. Ja. Klent virke. Och det kan ju sån såg funka jättebra. Ja, för det är skillnad på bäret 3,5 kilo och 5. Det är nästan så du kan ha en liten haka här i byxan och hängen. Ja, du kan gå med en hand så kör du. Ja, det är inte bra, men... Nej, det är inte. Men sen har vi 201 då, den är ju liksom lite referensen någonstans och det är ju en trevlig såg i sån här huggning. Den är ju perfekt i det här. Ja, det är den. Alla gillar den. Ja. Och där fick vi ett utlåtande från en van gallrare igår. Ja. Han sa att han valde Stigan. Så. Ja, Stigan, stilen. Ja. Nej, men det var bra att Ola var med och testade, för han har ju kört mycket såg. Ja, han har ju testat lite olika sågare. Ja. Nej, men han gillar väl liksom effekten i förhållande till vikten och den är fortfarande relativt lätt såg. Och sen, så den orkar ju med bra. Ja, det är bra klös i den där rackaren. Ja, det är det. Och den går liksom ifrån första starten tills det är liksom inget rackar. Men det var det som var lite synd, för vi hade ju gärna kört den här ihop med den nya Husqvarna. Ja, och precis. För den nya Husqvarnan ska ju mäta sig och till och med kanske vara lite kraftigare ja, på pappret än vad den här är. Vi behåller den här tills vi får fatt på Husqvarnan. Det är väl en fråga om några veckor här så ska vi väl ha den. Förhoppningsvis då så ska vi nog testköra dem och se. Det gör vi. Men kul jobb med de här sågarna. Lämpliga till alla vedprojekt som ska göras nu. Ja, definitivt. Det finns ju alla åkerkanter och... Jajamän. Dikeskanter och lövområden som finns. Det är bara att gå och karva rätt på guldet som ligger och väntar det. Oh, visst är det så. Och då behöver man en bra motfråg. Ja, så är det. Men vi avslutar. Vi rundar väl av detta för dagen här. Ja, det gör vi. Vi ser. Nu väntar lägger vi oss och vilar. Ja, i väntan på Husqvarnas nya. Då ska vi ut igen. Ja, nej, men det blir bra. Det gör det.